Stödundervisningen för elever med särskilda behov måste förbättras. Det kräver nu Lärarnas riksförbund. En skola som tagit kravet på stort allvar är Lundsberg. Det som är det fina är att om vi märker att en elev halkar efter i något ämne här på skolan, då är det vår uppgift som kamrat att fånga upp dem i det läget de är i. Ja, precis. Jag till exempel, vi pratar ju inte näringslivssvenska hemma hos mig. Det är klart att jag hamnar efter på lektionerna. Mimmi, du hamnar i följande situation. Du har fått fruktansvärt mycket pengar av ditt företag, trots att det går dåligt. Nu ringer tidningarna. Vad säger du? Pengar, schysst. Nej. Peppis. Svara på frågan nu. Det är styrelsen som sätter mitt arvode, jag måste rätta mig därefter. Alldeles riktigt. Utmärkt! Minipeppis. Minipeppis. Hyggligt. Förbannat hyggligt. Då är du Rasto. Ja, då läser ni efter här. Näringslivet. Privat ägande. Skolinspektionen. Mimi. Tar vi såna ord i vår mun här på skolan? Gruppeppis. Hyggligt, hyggligt hörni, hyggligt, hyggligt, rasande hyggligt, rasande. Hyggligt, hyggligt hörni, jättehyggligt.